Hallå på er, Rasmus Dangart heter jag. Välkomna till en ny video. Det är dags att kolla på lite Farmen tycker jag. Vi ska kolla på de två senaste avsnitten, avsnitt 43 och 44. 44 är det som gick precis nu ikväll. Så det är rykande färsk material. Jag bara läste lite i beskrivningen om avsnitten och det verkar som att det är en del som händer. Alla är inte sams och Paolo kommer till gården och ska prata med någon som har gjort någonting. Det verkar vara allvarliga grejer som är på gång. Vi har ingen tid att förlora. I vanlig ordning vill jag verkligen säga, gör gärna en tumme upp, lämna en kommentar om du vill och prenumerera på kanalen. Och utöver det, glöm inte att lyssna på kossor och tequila. Länken är nedan här. Nog snackat, nu kör vi. Så någonting. Jag vill bara meddela det att jag glömde mina hörlurar hemma, så jag fick springa in till studiogrannen här och låna ett par sådana här. Det är därför jag har på mig dem, bara som du vet. Jag älskar alltid musiken i början alltså. Det är fan bäst. Jag får få gå upp. Och jag älskar det här livet. Alltså Tobias Möller. Under hela sin tid på farmen har han typ legat i han har nog legat en vecka i vanliga farmen huset alltså, utöver då när han var på torpet. Men så fort han har varit på farmen har han varit i den där jävla storbondestugan alltså. Ja. Kung Tobbe, det låter jättebra här inne. Jag tror att alla skulle bara ha respekt för mig så fort jag kom. Då skulle alla sitta ner och liksom bara titta så här. Så att det skulle... Kung Tobbe, allesammans. Det skulle vara ett bra namn för mig. Stina, Nedda, ni tar dasset. Fantastiskt. Mm, spännande. Mm. Då börjar vi direkt. Ja, direkt på en gång. Alltså, jag tänkte... Men det var en rivstart för Nedda här nu, från torpet hela sommaren över till farmen. Så hon klarar det. Men nu på morgonen efter frukost så hittar ni oss där. Shit, det är dags att riva alltså. Fan vad sorgligt. Det går faktiskt Kims hårda jobb. Jag och Diana och Emily blir klara med trädgårdslandet strax. En halvtimme kvar bara. Tobias och Maxine håller på med flaggstången och det går fantastiskt bra faktiskt. Så att vi ligger tidigare än vad vi hade väntat. Fan, det är så det är där Kung Tobbe stubbunde. Jag tar inte egentligen vad jag får göra här. Jag tycker skittråkigt att baka. Tycker du? Ja, jag gillar inte heller att baka, men det här var roligt. Nej. En äppelgrej jag gjorde på torpet, det är ingen bakning. Det är bara att slänga ner en panna där om så är det klart. Förstör inte min bakning här nu. Det går det. Alltså det här var ju inte det man kommer göra när man kommer hem om man säger så. Men vad? Tänk att göra knäpp. Bara det att du har spis som inte alls en temperaturspis. Det känns som att vi är tillbaka i vecka ett på något vis nu. Liksom Stina i köket och klagar på hennes uppgifter hon har fått. Allt känns som vanligt. Skönt. Och det här tar sig ett tag. Så har det varit med alla uppdrag. Man bara kör. Jag har haft fullt ös i spisen bara hela tiden. Ja, vad fan, det är väl ingen snyggare att det är kul. Ni behöver inte ens ta upp det liksom. Bara gör det. Det är bara att göra det liksom. Fan, det är inte så att ni har något val. Ja, det är bara lite. Jag och Emily fick ju för oss igår att kolla igenom Dianas packning och hennes kista. Och där i hittar ju vi massa socker som hon har snott. Just nu går ju tankarna lite så här, fan, ska vi säga någonting eller ska vi skita i det? För säger vi någonting, då kan det bli ett påhopp om att vi har varit i hennes väska och kollat. Jag bestämmer mig ju till slut för att gå tillbaks i Dianas väska. Stina, du kollar kort. Där hon har gömt alla de här grejerna. Jag visste inte om jag ville göra det, för att jag gillar inte att gå igenom andra saker. Jag tycker det är jävligt fult. Men någonstans kände jag ändå, fan, jag måste göra det här. För att jag känner på mig att hon snor så mycket saker här. Och vi är massa andra personer här inne som tar del av samma saker. Vi ska ha rätt till samma mat och sådana grejer. Så jag valde att ta den smällen ändå och kolla igenom hennes väska. Jag älskar att hon målar upp det som att... Shit, jag tar smällen. Ja, jag får väl göra som att
hon är en hjälte på något vis. Det du har gjort är bara fult. Man gör det inte så precis som du säger. Försök inte vända det här till att du har gjort något bra liksom. Fy fan. Det är så fint. Jag har slått så mycket saker. Det här är helt. Kolla, tvån också. Det är så flipp. Det här är sjukt. Är tandkrämen den här? Det här är våran. Ja, det här är våran tandkräm. Så. Vi lägger upp allting på bordet så att hon ser. Jag tycker att det är jävligt dåligt att Diana snor så mycket som hon gör. Vi har haft det på känna här kan... att hon snor det här kan... fan kommer det här sluta alltså. Diana kommer explodera. Oh my god, hon har ju fyllt dem med fucking shampoo. Skämtar du, lukta. Hon har ju fyllt dem här med shampoo. Så nu har vi tagit henne på bra gärning. Äntligen. För det här är det vi har vetat hela tiden. Hon har krydder, hon har fan allt i sin väska. Alltså kolla hur mycket hon har tagit. Tänk att de här burkarna har varit fulla. De har men hur vet ni det? Vi gör så här. Vi gör så här. Så. Oj. Nu får vi se vad hon säger om det här. Kolla hur mycket hon har tagit. Ja, kolla. Vet du vad hon har gjort med den här? Hon har haft shampoo i den här. Shit, vilket stash. Hallå. Snabbt. Spring, kom. Ja, bra. Kom, snabbt. Kom nu. Vi har varit och hämtat det här som har legat i Dianas väska. Allt. Kolla uppradden, hur mycket det är. Ja, men alltså, vad fan ska vi nu då? Nej, ska vi får se det här. Vi får se om det. Vi får se om det här. Nu är det fan Maxine som håller det här alltså. Shit, jag dör. Jag hade inte klart av att vara i det här rummet alltså. Det här är pinsamt. Maxine, hon var ju uppe och det är pinsamt för alla det här. I Dianas ryggsäck. Och hon hittade peppar, hon hittade socker, flera liksom olika burkar med olika krydder. Ja, jag gick och sprang upp och hämtade i hans väska. I hennes kista. Det är känsligt. Det är jättekul. Det här har vi vetat länge, men vi har inte sett någon bevis. Men nu fick Maxine syn på det här. Och det var groteskt mycket grejer hon hade tagit. Hur lägger vi upp det? Antingen ingen vet vem som har hämtat det, ingen har koll på något. Ska vi göra det? Fan vad dåligt så far, om de inte kan stå för det. Sinnesdåligt. Nej, för då blir det alla mot andra, det där är taskigt. Det är inte alls taskigt, det här är taskigt. Ja, men det är fult. Men det är ändå fult att rada upp sig allihopa. Det blir lite... Det blir inte bra. Jag blir skitförbannad när jag ser vad Diana har tagit. Hon är väldigt egoistisk. Hon säger hela tiden att allt ska vara rättvist, vi ska dela allting. Men hon raffar åt sig. Jag tycker det är skittaskigt. Låt henne komma in och kolla på det själv. Det var inte bara... Alltså om inte de står för att Maxine har varit uppe och rotat hennes väska och tagit det, då är det här sinnesdåligt här. Då är det så jäkla dåligt. Då gör hon precis, alltså då står hon ju inte för det hon gör, Maxine. Precis som hon säger att man ska stå upp för det ena och det andra. Då är det bara en jävla cirkus där. Ja, alltså, det är väldigt orättvist. Alla vill ju ha tillgång till det här. Så vi tyckte det var jätteorättvist. Jag kommer ställa undan det här. Alltså där det hör hemma. Sen får någon konfrontera henne. Men kommer någon in hit, alla hackar, ni vet själv. Det är jobbigt. Exakt. Det är ju, så att... Vi två är ju de sista egentligen. Ja, men exakt. Det har varit här. Så att, vi har inget att säga. Nej, jag tycker det är bara fel. Så att jag gör så. Det är mitt beslut. Ja. Sen får någon konfrontera, för jag orkar inte med det. Alltså om det inte är Maxine som konfronterar, alltså, det exploderar jag. Alltså, jag exploderar då. Så jävla då, i så fall. Så mycket saker är för mig helt otroligt. Det är helt galet. Alltså jag blev lite sur. Men samtidigt... Men då ska det också... För det är så här, vad fan. Alltså det är inga regler att man inte får sno här inne. Men att det är på den nivån tycker jag är... Nej, jag vet inte. Jag skulle inte ha samvete för att göra en sån grej. Hon var än så länge verkar hon ha samvete att rota i folks väskor utan att sen stå för det. Alltså det är lite Kim-vibe på Maxine. Alltså det ska låta så bra hela tiden. Man ska stå upp för sig själv, det är det ena eller andra. Och man ska vara så fint. Men det är inte så jävla bra ändå. Alltså någonstans så... Bakom kulisserna så är det inte så fint ändå. Än så länge, fram till att hon har erkänt att det är hon som har rotat där. Vi får se hur det går. Men just nu så tycker jag jättedåligt. Jag tycker att det är taskigt att du går runt och ljuger här. Jag går inte runt och ljuger. Nu snackar du skit, Emelie. Jag går inte alls runt och ljuger. Men det är flera personer här inne som har hittat massor med saker i din väska. Asså? Det är flera personer som har hittat massor med saker i din väska. De ställde upp det på bordet så att vi fick se allt. Vem har varit och lagt saker i min väska? Har hittat saker i din väska? Asså? Saker som du har snott. Som jag har snott? På riktigt? De ställde upp det på bordet. Ja, då vill jag gärna veta vad. Bra att den enda som har lite ryggdoll att kunna våga ta diskussioner är Emelie. Det är hur lätt som helst att gå och rota i någons väska. Bara, kolla vad den har tagit och ställa upp på bordet.
Men att faktiskt säga det till någon ansikte mot ansikte, det är en annan grej. Och det är det Maxine inte vågar, men det är det Emily vågar. Maxine har sjunkit stört i mina ögon nu. Alltså. Gud, det var kallt. Och Emily höjs verkligen i mina ögon nu. Ända som vågar. Jag har inte saker, det är saker som jag haft i min väska flera veckor när jag har varit som andra kämpe som jag har fått tagit med mig, som jag snålat när jag äter gröt. Vi hittar ganska mycket saker. Du försöker svartmåla mig nu. Det gör jag inte. Jo, det gör du, Emily. Och det är jävligt fult. Du får säga vad du vill, jag litar inte ett dugg på dig längre här. Helt otroligt att man har stått upp för dig. Det är ju just där du inte har. Jag gör ju det, du är så fort. Alltså, sluta va, Emily. Jag, Nedda och Stina sitter ju på logen. Fan, kolla, där sitter de. De som drog igång det här sitter och smyglyssnar. Åh, de är så fula. Lyssnar till Diana och Emilys bråk. Emily sa till oss innan att det här kommer ske. Jag kommer konfrontera Diana, så vi visste det här till 100%. Hon och jag har pratat ut om det. Du har ingenting med det att göra, så sitt inte här och försök att svartmåla mig. Vad jag har gjort står jag för, Emily. Det är en jävla skillnad till dig och mig. Men det är bara skit på det. Du kör ditt race, jag kör mitt race. Du är en människa på riktigt. Jag litar inte på dig. Nej, men håll truten då. När kom du på den här planen? Jag var lättare att vara borta. Nej, men vi har ju liksom allt som sägs där. Men till slut blir vi så jäkla rädda att någon ska se oss. Och vi väljer att springa därifrån allt vad vi har. Alltså Britt, titta på dem. Jag äcklas av Maxine som inte kan stå för att hon var och rotade i väskan. Jag äcklas av att och Emily ska behöva ta den här smällen. Det är för jävligt alltså. Det är för jävligt. Håller de på med kubba in i skogen som de har hela 8-åringar? Så är det hon som får ta och smäller den, eller? Eller så sinnes. Jag orkar inte med henne. Nej, nej, alltså det gör jag. Vad ska jag göra? Som storbom sitter jag i en kniv i sin. Nej, du är trygg. Ja, men alltså, jag menar, jag måste ju vara liksom sympatisk från båda håll. Vad har hänt? Hon ska inte öppna sin käft om inte jag är närheten. För henne hon säger det bara en jävla massa lögner. Passa dig, säger jag bara. Och när du kan säga det till mitt ansikte, ta det lugnt. Så passa dig. Du håller på truten. Förändrar du säger, det är bara skitsnack. Du bara ljuger hela tiden. Så gå inte och snacka till någon annan om mig, om du inte kan säga det till mig. Jag har ju precis gjort det. Ja, bakom ryggen. Bakom ryggen. Och det enda du sa, det var rena lögner. Ja. Jag tycker det är synd om Emily att hon får ta den här smällen. Alltså, när det liksom i själva verket var liksom... Ja, men Maxine som drar igång den här grejen, det är för jäkligt. Ja, det här kan inte ni lösa, antar jag. Du får jävligt lågt vatten, Emily. Hon har berättat att det var en massa folk och rotat min väska, att jag har snott massa saker här. Jaha, vad har jag snott då för någonting? Kaffe och socker. Och krydder. Jag har suttit i någonting som vi får göra när vi åker till kämpstugan. Det är att plocka med oss vad vi har. Det är gröt, det är allt möjligt. Det har jag haft där i 3 veckor. I min väska. Har jag haft de här kryddorna. Nej, men alltså förstår du, hon ligger upp det. Men jag har käften sina. Jag har inget med det. Hallå, du stod och höll utkik medan Maxine letar i väskan. Du har visst med det här att göra. Att jag är en tjuv, liksom... att jag är en lögnare, att jag skäl. Och liksom, jag är ingen tjuv. Diana ville nog få med mig i någon form av konflikt mot Emily, men jag känner att jag är inte redo för det, jag orkar inte. Vad är det här med mig att göra? Nej, men jag vill... Nej, men jag är kanske bara här några dagar till och... Nej, konflikter är inte min cup of tea nu. Jag känner bara att jag vill fokusera på mig själv och ta mig så långt som möjligt. Alltså jag skäms om att vara på den här platsen. Det är så jävla sjukt. Jävla fitt människor. Det är så sjukt alltså. Ja, nej, och det är bara, alla skyller från sig. Det är bara skitsnack bakom allas ryggar. Och ingen kan stå för ett jävla fucking skit här. Det är faktiskt sant. Den enda som faktiskt verkligen... Vad jag faktiskt har fått liksom så här bilden. Och det är för att Diana är den mest ärliga och snälla personen där. För hon liksom... Hon är så snäll så hon, alltså, hon tänker inte så långt som att spela spelet eller hålla på och ljuga eller gå bakom ryggen. Hon bara kör sitt race. Och med det, och alltså, det racet medför också ärlighet. Hon bara kör. Så
hon är verkligen den ärligaste så liksom. Och jag fattar att hon blir chockad när hon märker hur alla andra faktiskt är liksom. Det är klart tungt för henne när man inte får någon ärlighet tillbaka alls. Och när folk till och med börjar rota ens väska. Jag fattar att hon reagerar så här. Det är fan synd om henne alltså. Åh, kräks! Diana. Diana. Vi kan gå. Alltså, jag lovar dig, hade du inte varit på den där jävla kameran så hade jag fan fritt i jävla fucking nackarna med henne. Och skämtar inte. Nu är det jävla horögon som sitter och snackar mig såhär. Aldrig i jävla livet alltså. Så. Håll dig undan jävla horunge säger jag bara. Shit. Det är såhär, varför kryper henne? Vad fucking kryper henne? Äckliga jävla uppgärna. Jag hör ju hur Diana ruppar massa fruktansvärda saker. Jag tolererar inte sånt här för 5 år. Och nu kommer hon, nu ska vi... Jag tolererar inte det. Jo, man ska respektera varandra. Jag är fin. Åh, nu kommer den jävla predikan från henne alltså. Tycker jag att någonting går över styr, då är det där. Då går jag emellan och jag säger som jag tycker och tänker. Ja. Det är bra. Det där är inte okej. Nej, men jag menar inte det. Men det spelar ingen roll om man säger så. Men man säger inte så. Jag är jäkla arg. Men det spelar ingen roll. Du måste båda ditt språk. Ja, jag ska. För det där är inte okej. Det spelar ingen roll. Nej, det är inte okej. För så säger man inte. Nej. Ta det lugnt. Jag har svårt att ta det lugnt. Jag klarar inte av det. Nej, men du kan inte hålla på så här. Men jag har ju sagt att jag ska inte säga så. Jag vet att det var fel. Jag har attraktions... Ja, och du måste hålla igen, för det där är inte okej så här för 5 år. Käften, Maxine! Du vet att det kommer upp konflikter här, det gör det alltid. Sen hur man hanterar dem, det är liksom en annan fråga. Jag vet, men hon har gått för långt. Hon gick alldeles för långt. Ja. Diana, du vet inte vem som står jämte dig, vem det är som har gått för långt. Antingen gick du för långt genom att säga de här grejerna också. Ja, men jag sa ju det. Nej, men det, jag menar det, jag ber om ursäkt, det var inte meningen. Man använder inte sådana ord som jag sa. Det gör man inte. Det är fel. Det är verkligen fel. Och det ber jag mig ursäkt för. Det skäms jag för att jag sa. Men att jag blev arg på henne. Eller sa liksom förklara för henne att hon ska skämmas. Jävlar, hon är sleten. Det ångrar inte skiten. För det är sant. Nej, väldigt... Vet du vad, Emily? Jag menar det jag säger. Det var inte så. Jag var arg. Eller är arg. Man märker ju på Diana att hon vet att det finns en risk att hon ryker, alltså, för man får ju inte hota. Man märker på hennes beteende att hon är väldigt len nu för att hon vet att det finns en risk att hon blir diskad liksom. Alltså kommer hon komma, alltså, komma till dig och säga förlåt? Aldrig, alltså, du hörde ju vad hon sa. Hon bar ju en förlåtelse nu. Nej, jag accepterar inte hennes ursäkt. Det finns inte ens spottmössa. Shit, jävlar. Emily, kämpa. Det är bara kliva liksom. Det är veckan kvar nu. Jag behöver inte komma överens med henne. Nej, fan alltså. Så är det. Så att, nej, men alltså ta det lugnt på Emily. Kolla på Emily. Det här är liksom... Det är på grund av Maxine. Det är att hon inte kunde stå för att hon kunde liksom... Som säga, ja, men ta diskussionen med Diana. Sen blev det Emily som fick ta smällen. Kolla på henne nu. Liksom. Så jävla mycket skit hon har fått ta. Nej, jag bara sa att jag är trött på henne. Jag är trött på hennes beteende. Jag är trött på att hon snor. Jag är trött på att hon ljuger. Exakt. Så att det är konstigt. Diana, jag förstår att det har varit en del tjafs igår. Jag förstår att du blev jättearg. Och det... Man kan bli arg i livet. Riktigt jävla arg. Men att hota folk med våld och sånt där, det är aldrig okej på farmen. Mm. Och det är faktiskt aldrig okej någon annanstans heller. Så att, tyvärr så måste jag be dig packa dina grejer. Alltså fy fan, alltså bli diskad. Sista veckan. Alltså en vecka kvar och man blir diskad. Åh, fy fan, alltså så kan man mardröm. Man har varit det hela sommaren och jag menar sista veckan då är man inställd på att vinna 500 000 och så blir man diskad. Nej, fy fan alltså. Åh, mardröm. Okej. Okay. Jag tror Diana hade haft chans att kunna vinna hela farmen faktiskt ifall hon hade varit kvar. Den enda som har vunnit, hon har väl vunnit 3 ting, så jag har fattat det typ. Alltså, hon kan typ allt, hon är stark. Jag tror hon har haft en stor chans att ta hem hela den här tävlingen. Ska jag åka? Nu eller? Ja, nu.
Det som hände igår det var att Emily, hon sa massa saker som inte var sant. Som att jag har pratat så jävla mycket skit. Hon sa att jag har tagit massa saker. Så att jag flippade totalt och sa saker som jag sen bad om ursäkt för. Jag ångrar mig för att jag var mer ärlig från början. Men det är fortfarande inte jag som har betett mig illa här. Det är den damen. Kan jag få mina amuletter? Det är fan 3 stycken. Ja. Helt unga. Jag har fått dem gratis genom att vara en stålbonde eller manipulera med dem i stålbonden. Det är sant. Mm. Emily, hon sitter nu och hon flinar och är så nöjd att jag åkte ut. Jag kan säga att det är tyvärr inte Emily som är det. Jag tror det är främst Maxine som sitter och hon ler och mår bra över att du åkte ut. Tyvärr. Men det är ju en av dem på farmen som inte vågar stå upp för sin sak alls. Den mest krokryggiga människan inne på farmen tror jag. Prata gott om, det ska låta så himla bra, men själva verket är det bara kattskit. Jag behöver lämna farmen, det är ju underbart. Jag får hem till mina ungar. De kommer bli skitförbannade på mig, men jag ska hem och ha godiskalas med mina barn. Den mest äkta människan på farmen den här säsongen, utan tvekan, Diana. Så är det. Och de kommer förstå mig. Hopp, det var det. Tråkigt. Det här som hände mellan Diana och Emily, det är ju sant liksom det Emily säger till Diana. Och att hon har snott här inne, för det har hon gjort. Hon visste nog att Diana skulle reagera så här och hon visste att det skulle gå lite överstyr. Så jag tror att det här var enligt Emilys plan. Men skämtar du med mig? Hallå, ni kanske inte såg det, men Emily var uppe. Hon störtgrät, hon mådde piss, Emily. Jag tror knappast att det var hennes plan riktigt. Snälla, börja tänk lite. Sen har jag en fråga till dig. Ja. Varför sa du till Tobbe att jag inte ville göra uppdragen? Och efter det så gick hon och jag igenom och sa så här, vänta, vi behöver inte ens plåtarna för uppdragen. Men du satt ju och sa men varför går du och säger det till Tobbe när du inte har all fakta? Det var så jag hörde det i alla fall. Och det var där jag sa till Tobbe, för det är han som är storbonde och det är tråkigt om vi inte klarar uppdraget för några plåtar. Men jag hade ju aldrig fuckat någon för uppdrag. Det hade inte Nedda heller gjort. Nej, det var så jag fattade. Jag tycker bara att du ska prata med oss innan du går och fantiserar om dina egna idéer och säger det till någon annan. Ja, men jag satt ju där när du sa det. Men varför kan du sluta uppfatta dina egna grejer hela tiden och istället bara komma och prata med en annan istället för att gå och mullvada till någon annan? Jag är så trött på det, Emily. Tobbe, vet du vad? Dina vill inte göra uppdragen, för det är inte ens det jag har sagt. Du kan gå och fråga Tobbe sen vad jag sa. Jag har redan pratat med Tobbe och Tobbe sa att det är lugnt, jag förstår. Jag vill men då är det lugnt. Jag vill ju ta det, jo fast mellan mig och Tobbe är det lugnt. Jag ville ta det med dig och fråga varför du gick och sa det till Tobbe när du inte har all information. Det var just det. Det är därför det här blir en grej. Jag älskar att Stina typ i förra synken hon hade sa hon, jag orkar inte tjafsa så jag vill bara fokusera på mig själv nu. Det är ingen idé att tjafsa liksom. Klippet efter här nu. Så börjar hon tjafsa om var för någonting. Om att Emily har sagt till Tobbe att Stina inte vill tvätta plåtarna. Vad snackar hon om? Hur vill du ha det egentligen? Spretigare människa får man leta efter. Skulle vi tjafsa eller ska du inte tjafsa? Skulle inte du fokusera på dig själv? Jag har inte varit med i ett enda bråk här inne. Det spelar ingen roll om du kanske inte har varit med i ett enda bråk och uttryckt dig med ord. Och så fegt av Stina att ta upp hela den här grejen när Stina har både Nedda och Maxine omkring sig. Och där sitter Emily helt ensam. Stina skulle tagit Emily vid sidan och tagit här bara med henne. Men det vågar hon inte. Är det ingen stiff stämning nu mellan er? 26 är brödpick. 4, häckla. 11 är blåbär. Jäklar vad grymma de är! 16 smörkärn. 24 lingon. 3 hökrok. Nummer 1 är rosmarin. Potatis. Det kan lika gärna vara tomat. Det är fel. Det är inte potatis. Det är tomat. Det är tomat. Bra jobbat. Det är inte snälla. Bra, men tyvärr, det är du som är första kämpen i nästa ting. Det gör ingenting att jag förlorar mot Nedda. Just nu har jag förlorat mot mig själv, inte mot Nedda. Jag misslyckades. Jag skulle vilja påstå att du förlorar mot Nedda också. Både dig själv och Nedda faktiskt. Så det är någonting som jag själv har tyckt har varit min gren.
Ni kan återvända till farmen. Grattis återigen, Nedda. Grymt jobbat. Oh, jävlar, aggressiv! Det här är våra första kämpe. Jag hade helst velat åkt hem. Ska jag vara ärlig? Vadå? Jag är fan färdig med farmen nu. En vecka kvar. Ja, det är... En vecka. Men kissa, med kissa. Ja. Jag är inte alls glad längre som jag har varit de senaste veckorna. Det är inte kul att vara här längre. Ja, jag är jättemycket färdig. Fast det är liksom finalvecka snart. Och, kämpa! Nej, nu kämpa bara... nu! Nej, fy fan vad roligt! Du driver! Det här är kul, det händer ju något. Nu är vi skittaggade. Ja, spännande! Två roliga avsnitt måste jag säga. Diana är ute, jag vet inte vad jag tycker om det. Alltså det var jävligt grova hot det hon sa. Så jag tycker att det var rätt av TV4 att faktiskt skicka hem henne. Däremot tycker jag att det var för jävligt att det var Emily som fick ta alla de hårda orden från Diana. Det skulle vara Maxine utan tvekan. Att varken hon, Nedda eller Stina kan stå upp för vad de faktiskt gjorde. Det tycker jag är jättetråkigt. Speciellt Maxine, för det var hon som var där och rotade, hon som drog i det. Jättetråkigt när man faktiskt står och predikar om att man ska stå upp för sig själv. Man ska vara ärlig och allting, så gör man det. Så är det helt tvärt emot sen. Helt sinnessjukt verkligen. Men det är så det är på farmen och det är därför vi tittar på det. Vi börjar som att gå in i finalveckan. Shit, det är inte långt kvar nu. Vad fan ska jag göra sen här på kanalen? Jag har vissa idéer, men skriv gärna vad ni tycker att jag ska göra efter farmen. För vi vill ju att, jag vill ju att ska fortsätta hända roliga saker här. Jag hoppas att ni också vill det. Och jag hoppas att ni som jag är med i nästa avsnitt. Innan jag säger hej då vill jag också passa på att säga, glöm inte att lyssna på Kossor ut killar. Och för guds skull, glöm inte att prenumerera på kanalen. Tills vi ses igen, ha det bäst. Ciao! Bye!